ska vi få höra på en duett på blockflöjt. Välkomna upp på scenen Åsa Ekdahl och William Sonnerklev. Hur länge har du spelat blockflöjt? Ja, det är väl 12 år nu, om jag minns rätt. 12 år ändå? Wow! Och här har vi fröken, gissar jag. Ja. Känner ni er redo? Vad ska ni få höra för något? En gånglåt från Klockarberg. Härliga tider. Varsågoda, här kommer en gånglåt från Klockarberg. Fantastiskt. Tack snälla. Ja, det är en otrolig kulturskola vi har här i Västerås.